Tystnad tagning, du riktar kamerans lins mot vår egen tid. Vi får se vårt land från nytt perspektiv. Du ger röst åt dem som är mellanför. Du ser både specifikt och generellt. Vi bär på ett gemensamt arv som stundtals präglas av rasism. Det är sant. Kulturens spegel blir ett segel med nyans och dualism. Tillsammans får vi bättre koll. Ja, det är du, konstnär som berör, hyllad regissör. Du lyfter och synliggör. Stopp, redan kungen, det är du i topp. Salle, Salle, du postar brev till Sverige. Du spelar boll. Hela stan är ett monument. Du lär oss vad som hände med Joe Sylvan. Och fåfäng möda får förklaring och en plats. Du tar i tur med en kultur som stundtals präglas av rasism. Det är sant. Kulturens spegel blir ditt segel med nyans och dualism. Tillsammans får vi bättre koll. Ja, det är du, konstnär som berör, hyllad regissör. Redan kunga, det är du i topp. Salla, din konst berör. Du är hyllad regissör. Du lyfter och synliggör. Ingen är ju som du. Du har konstnärlig finess. Karriären går i express. Du är upp och blir nästa stopp. Redan kunga, det är du i topp. Söka vård, kan du finna kunskap, sprids på många olika sätt. Du googlar och du läser på, du kan förstå. När det gäller barnen när det inte lika lätt. Vad är det, gör det ont, får jag åka hem snart? Vad menas ens med anestesi? När de söker sanningen, hur får de den? Sprider någon signaler genom skojklowneri. Där på en webbplats finns svaren att få. Informationen är gjord för de små. Lindrar ångesten inför ett söv. Tack Gunilla Löv. Där på en webbplats i tecknad version får barnen kunskap om operation. Bättre än genom gubbe och tant. Clowner. Det måste vara clowner. Visst är det briljant. Vilken skatt, vilket driv. Gunilla gör bravader. Hjälper barn med gomspalt att le. Fokuset är barnens väl. En stor eldsjäl. Över hela världen är det given succé. Där på en webbplats finns svaren att få. Informationen är gjord för de små. Lindrar ångesten inför ett söv. Tack Gunilla Löv. Där på en webbplats i tecknad version får barnen kunskap om operation. Bättre än genom gubbe och tant. Clowner. Det måste vara clowner. Det
clowner. Det måste vara clowner. Visst är det briljant. Tack så jättemycket, Jonathan och Jenny Skogsfors, för hyllningslåtarna till årets alumner 2022. En applåd till tycker jag de ska värda. Så det är... Kul att vara här idag. Jag heter Fredrik Andersson, alumnansvarig vid Linköpings universitet. Jag vill säga några ord här innan vi börjar med det som är riktigt intressant idag. Vi har den här ceremonin för att hylla våra tidigare studenter vid universitetet idag. Och jag vill passa på att skänka en tanke till allt det gott som de gör. Inte bara de här två, utan allihopa. Det är över 100 000 alumner vid det här laget i över 100 länder som uträttar stordåd varje dag i samhället. I will also mention that this event will be held in Swedish all the way, but it will be subtitled and published afterwards for all English viewers as well. Kort om årets alumn. Vi har delat ut det i över 10 år, jag tror det är 12 år till och med. Första gången som det görs på Campus US i år, här i Berzeliussalen, vilket jag tycker är väldigt kul. För att kunna bli årets alumn så måste man ha läst 2 års heltidsstudier vid universitetet. Och sen ska man också ha gjort ett stort avtryck efteråt, som de här två har gjort. Jag vill uppmana alla som ser det här att gå in och nominera till nästa års årets alumn redan nu. Man kan göra det när som helst, men varför inte passa på att göra det redan nu? Och det gör man genom att gå in på li.se/årets alumn helt enkelt, så kan man klicka sig vidare där. Nu ska vi fokusera på dagens huvudpersoner här. Årets alumner 2022. Den första personen har läst sjuksköterskeutbildningen och jobbar idag med att göra vården mer tillgänglig och bättre. Genom en uppsjö nya tjänster och innovativa idéer så har hon verkligen gjort avtryck i samhället. Välkommen Gunilla Löv. Ja, vem är hon då, den där Gunilla Löv? Och vad har hon gjort för att få stå här idag? Ja, frågan om vad som har förärat mig den här utmärkelsen, den förstår jag att ni har undrat över. För det har faktiskt jag också. Jag tänker att ja, jag har knegat på som många andra. Mina saker kanske har synts. Men vi är så många som jobbar och gör bra saker också i det tysta. Och jag vill lyfta dem till att börja med. Kan jag vara en representant för dem så vill jag gärna vara det. Nu ska vi se, där har vi. Kan du ta... Det som kanske möjligen skulle kunna vara en förklaring till varför jag är stolt och tacksam för att stå här idag. Det tar mig till en person som sagt så mycket klokt och gjort så mycket bra. En person vars ord jag har haft med mig under många år i mitt liv. It always seems impossible until it's done. Och ni ser vem det är. Vid min sjuksköterskeexamen 1989 här på Hälsouniversitetet, då hade de fantastiska lärarna bemödat sig med att skriva små hälsningar till alla oss som gick ut. En hälsning som jag sen graverade in på min efterlängtade brosch som jag fick. På min står det så här: en ros för din nyfikenhet och ditt glada skratt du får. Men vi undrar förstås vad som kommer att hända nästa år. Ja, kanske hade de rätt och kanske såg de något om min framtid redan under min utbildning. För jag tror att jag ständigt drivs av en nyfikenhet att förändra och förbättra. Och en övertygelse om att ingenting är faktiskt omöjligt. Känns det tjurigt någon gång, då tar jag ett varv till i rondellen och tar en annan utfart. Min tid på Hälsouniversitetet den genomsyras ju i allra högsta grad av förändring. Jag var andra eller tredje, jag är inte riktigt säker, kullen som fick genomgå
som fick äran och förmånen att studera med problembaserat lärande. Ja, visst var det mycket barnsjukdomar. Det är klart att det var när det var andra eller tredje kullen. Och visst upplever vi många gånger att det kändes jätteflummigt och att ingen hade koll på vad vi skulle lära oss. Vi ville ju få allt serverat. Säg vad jag ska lära mig. Men med 30 års erfarenhet som sjuksköterska så är jag innerligt tacksam att jag fick lägga en grund med problembaserat lärande. Att jag fick ta ansvar för mitt eget lärande. Att inte bara lära för tentan utan för mitt yrkesliv som sjuksköterska. Jag skulle aldrig ha velat läst på något annat sätt. Jag är också övertygad om att PBL kanske har en del i grunden, eller en anledning till att jag står här idag. För det triggade ju oss att vara nyfikna, att söka. Valet att studera till sjuksköterska, det var långt ifrån självklart för mig. Ända fram till sista tentan var jag faktiskt osäker på om det var det jag ville bli. Sjuksköterska. Nu har jag ju inte med mig den där jag ska byta. Tittar jag bara på någon som jag tror ska göra det åt mig. Så. Sjuksköterska. Jag som hela livet hade varit livrädd för sjukvård. Så rädd att jag till och med rymde från min egen operation. Jag kan fortfarande minnas den där händelsen. Hur rädd jag var. Jag var rädd för sprutor och för att dö. Och för mig innebar jag att hamna på sjukhus precis som att det skulle hända. Hur i hela världen skulle jag kunna förstått när ingen hade berättat för mig om vad som skulle hända på ett sätt jag kunde förstå? Mina möten med rädda och oinformerade barn och föräldrar tar mig ju direkt tillbaka till den här händelsen utanför vår Saab på parkeringen här på US. Jag vet hur det känns att vara så där rädd på sjukhus så att man bara vill springa därifrån. Jag vet också vilka konsekvenser de här upplevelserna hade för mina relationer med sjukvård under hela min uppväxt. Men förutom att det som hände påverkade just mina sjukvårdsrelationer så vet jag också så var jag ett väldigt oroligt och ängsligt barn. Jag jobbade jättemycket med dödsrädsla och separationsångest långt uppe i tonåren. Jag är uppväxt på en lantgård. Varje morgon innan jag skulle cykla till skolbussen så cyklade jag förbi mjölkrummet där min pappa gjorde det sista efter mjölkningen och sa: pappa, lovar att jag inte dör. Du måste lova, du måste lova, du måste lova. Inte förrän jag blev vuxen förstod jag att det här hängde ihop. Det jag hade varit med om. Mötet med hälso- och sjukvården är en stor och stressfylld upplevelse för de 25% av vår befolkning som utgörs av barn och ungdomar under 18 år. Ett möte de troligtvis kommer bära med sig resten av livet. Ett möte som felaktigt hanterat faktiskt kan sätta spår resten av livet. Vi behöver inte tveka om att det vi gör med barn i sjukvården sätter spår. Frågan är vilka spår vi vill sätta. Och det kan vi faktiskt välja, var och en av oss. 8 av 10 barn, de beskriver själva en väldigt kraftig rädsla och stress när de ska till sjukvård. I direkt anslutning till vårdtillfället så kan det orsaka såna här saker som står på höger sida. De är mer ledsna, mer oroliga. De har lättare att må illa, har mer ont och kräver mer läkemedel. Men det räcker tyvärr inte. För en tredjedel av barnen, de visar alltså symptom på posttraumatisk stress och depression. Och det kan visa sig som ätstörningar, sängvätning, sömnrubbning. Vi ser att det pikar efter 2 veckor. Men vi ser också att hos många barn så pågår det väldigt länge. Barn och ungdomars vårdrelaterade stress består i hög grad av otillräcklig information och förberedelse. Eller annars har de fått information. Och som en kille sa till mig, ja, ni pratade och pratade, jag fattade ju typ inte ett skit vad ni sa. De har inte förstått.
Och det här sker trots att det finns ett starkt vetenskapligt stöd för att förberedelse faktiskt är avgörande för att minska stress. Vi vet också att förberedelse är väldigt viktigt för att kunna genomföra undersökningar och olika behandlingar med tillförlitliga resultat. Och vi vet också att förberedelse minskar stress och oro både på kort och lång sikt. Barn och ungdomar, de vill veta och de behöver få bygga upp en förståelse och trygghet inför det de väntar. Dessutom är det ju en lagstadgad rättighet för oss alla, oberoende av ålder, att få veta vad vi ska vara med om på ett sätt vi förstår. Men trots det här så signalerar barn hela tiden att de tvingas möta sjukvården oförberedda. För 20 år sedan då bestämde jag mig för att ändra på det här. Och jag var nyfiken. Jag ville göra det här på ett nytt sätt. Jag ville använda nya vägar för att nå mitt mål. Den ena saken jag var helt övertygad om, det är att ska vi nå barn och ungdomar, då måste vi vara där de är. Och redan för 20 år sedan var de här. Oberoende av vad vi tycker så kommer det vara här de söker information, leker och lär. Jag tog initiativ till och som vi hörde skapade den här webbsidan som heter Narkoswebben. Vi brukar säga att det är den mest vakna sidan i svensk sjukvård. Narkoswebben spred sig snabbt både över landet och över världen. Och då kan man ju undra, varför blev det så? Jag tror det var ett sånt uppdämt behov. Det var så efterlängtat och behövt redan för nästan 20 år sedan. Idag har Narkoswebben, den är helt unik. Det finns inget liknande i hela världen och vi har besökare från 120 länder varje månad. Ni vet, jag tror det är fel varje gång jag tittar på vår statistik för jag tänker det kan inte vara så. Jo, det är så. Under arbetet med Narkoswebben så blev det väldigt tydligt att det behövdes digital information till inom andra områden än narkosoperation. Och det här är en pojke jag träffade. Han sa, finns ju ganska bra information men man hittar det ju inte. Varför finns inte allt på samma ställe? Man vill ju inte missa något viktigt och så. Och efter ett par sömlösa nätter så tänkte jag att ja, varför finns inte allt på samma ställe för barn? Ungefär i samma veva som han sa det här till mig. Då bestämde sig Sveriges nationellt finansierade vårdinformationsportal 1177 för att stänga ner större delen av sin information till barn och ungdomar. Och vad jag tycker om det förstår ni. Och då tänkte jag så här, det här är inte klokt. Det här får vi ju göra själva. Om några veckor lanseras Mediprep. Det är nästan dags för fanfar ni som satt trumpeter. Syftet med Mediprep det är att tillhandahålla en likvärdig information för barn i hela landet oberoende av var och för vad de söker vård. Alltså barnens eget 1177. Jag tänkte så här, att istället för att uppfinna hjulet på varenda sjukhus, i varenda region, så måste vi kunna samla allt bra som finns. För det finns väldigt mycket bra. Att få en spruta, det är ju likadant i Linköping eller Stockholm eller Umeå. Då behöver ju inte alla sitta och lägga ner pengar och energi. Vi samlar allt bra som finns på en portal. Och sen lägger vi istället pengar och energi och ekonomi på att utveckla det som saknas. Och det är det vi har gjort. Och vi har gjort det tillsammans med ett 50-tal patientorganisationer. Allt ifrån unga allergiker till unga epileptiker. Och 150 barn i våra barnpatruller. För det andra, jag är övertygad om att ska vi lyckas nå ut till barn och ungdomar med vår information. Då måste vi involvera dem det handlar om. Vi måste också börja inkludera barn och ungdomar i utvärdering av sin egen vård. För som en kille sa, ja vem kan bättre veta än den som har varit i skiten? Ska vi lyckas måste vi också ändra fokus från att enbart tänka på ett innehåll i det vi ska förmedla. Vi är så vana att bara tänka att det här ska jag säga, det här ska jag säga, det här ska jag säga. Vi vill säga så mycket. Men vi måste i allt högre grad tänka på hur vi förmedlar budskapet till barn och ungdomar. För information och förberedelse av barn, det handlar om att vi ska skapa ett lärande.
Det handlar om att etablera trygghet genom att ett barn har förstått och lärt sig vad som ska hända där på sjukhuset. Det är ju så att barn behöver bearbeta den information de får för att kunna förstå och ta den till sig. Och för det behöver de få informationen på flera sätt. De behöver ges möjlighet att höra det flera gånger, repetera och reflektera. Och för det behöver de tid. Det är därför vi inte ska förbereda barn precis innan de ska in på en undersökning eller en behandling. Det är för kort spann för dem. De behöver den här tiden att processa. Och det är ju det som är så bra med webb då. Att webb uppfyller ju allt det här. Du kan ju göra så att du får informationen på massa olika sätt. Du kan läsa, måla, läsa bloggar, lyssna på poddar. Och att kunna förmedla informationen på så väldigt många olika sätt, det ger oss ju också en jättestor möjlighet att nå barn i alla åldrar som vi har och med alla olika ryggsäckar utan medicinska erfarenheter. Och eftersom dagens barn och många av oss andra också i stort sett lever med telefon i handen så är det ju en tillgänglighet, vilket ger just möjlighet till repetition och reflektion. Jag vill avsluta den här lilla delen och säga att syftet med webb är aldrig att ersätta det här. Det här är det ju finaste av allt, det personliga mötet. Men i en vård där så väldigt mycket handlar om produktion, som det också sägs, så tror jag att man kan lägga en basinformation innan. Och att vi då istället plockar upp vad som barnet har förstått. Nu ska jag göra en liten snabb vändning här. Sedan 2009 så har mitt liv berikats av internationellt arbete. Jag har haft förmånen att vara med att bygga upp organisationer och jag har varit med att arbeta som sjuksköterska på uppdrag runt om i världen. Mitt internationella arbete har förändrat mitt liv på väldigt många sätt. Det har fått mig att förstå att vi människor, trots våra olika bakgrunder och förutsättningar, är så mycket mer lika än olika. Speciellt när vi hamnar i en utsatt situation och är beroende av andra. Vi har samma oro och funderingar, samma behov av information och förberedelse och samma behov av mänsklig värme för att känna trygghet. Mitt internationella arbete, och jag tycker det där är en så härlig bild för de var så bestämda de där små pojkarna. Det har också givit mig en insikt om att just mitt beslut att engagera mig, att driva, att inte ge upp faktiskt kan vara avgörande för att saker och ting ska hända. Och det handlar ju om både här hemma och ute i världen. Det kan ju vara så lätt att man känner sig att det känns så övermäktigt. Och det kan ju kännas i en stor koloss när man jobbar. Jag jobbar på Karolinska. Man tycker ju ofta att man är bara en liten pinne i en rad. Eller om man är ute i världen. Men din insats är viktig där du är. Den känslan av den här övermäktighet, det nådde mig i ett speciellt tillfälle. Vi var i Indien och skulle operera barn. Jag var så trött och vi hade sovit för lite och jag hade börjat dagen med trio, starkt kaffe och ni vet huvudvärken sitter här. Och så tänker man så här, hoppas det blir en liten kort dag idag. Så kom vi till väntrummet och då såg det ut så här. Och tänkte nej. Och då var det en tjej som såg att jag var så trött helt enkelt. Då sa hon så här, for the world you might be one person, but for one person you might be the word. Och det är något vi måste ta till oss allihop. Det är inte någon annan som är andras värld. Det är du. Det knackade på dörren sent en kväll. När vi opererade vår sista patient och var på väg hem. Efter att ha sett en bild på ett barn före och efter en operation. Så hade stora syster som var 17 år tagit med sig den här 14-åriga flickan. Begett sig på 3 dagars vandring över stock och sten från Mogadishu till Addis Abeba där vi var opererade. Operationsprogrammet för veckan var mer än fullt. Det fanns inte en chans att få in någon. Men jag bara kände att vi måste. Vi måste. Det här är ju hennes enda chans. Så jag lyckades övertala en plastikkirurg. Vi gör det på natten. Vi opererade den här flickan i 4 timmar.
dra bort 13 tänder till att börja med. Kontakten med henne var att hon ville inte titta. Liksom hon bara tittade ner sig här. Hon ville inte liksom möta ögonen, utan vi tänkte hon är väl så rädd helt enkelt. Dagen efter stod hon i en kö för att få ett återbesök och titta på operationsresultatet. Då ville jag så gärna ha en bild på henne hur hon såg ut efter. Så jag gick fram till henne och försökte, hello. Hon bara tittade ner. Jag försökte peta på henne lite och säga, hello, excuse me. Nej, hon bara tittade ner. Och då tänkte jag, nu kan jag inte störa henne mer. Så jag tog den här bilden lite från höften, skjuten sådär. Och sen gick jag därifrån. Några minuter senare kom hon springande efter mig. Slängde sig famnen upp på mig. Sprack upp ett stort leende. Kanske det första leendet i hennes liv med de nya läpparna. Och så sa hon bara, okej, thank you. Senare på kvällen fick jag veta att anledningen till att hon inte pratade, det var inte att hon var så rädd. Hon kanske var rädd också, men det var inte huvudanledningen. Hennes missbildning hade gjort att hon i sin hemstad hade varit ansedd som ett villebråd. Som man kunde göra vad som helst med. Och det var just det som hade hänt 6 månader innan jag träffade henne. Hon hade blivit utsatt för en gruppvåldtäkt. I den här gruppvåldtäkten hade hennes pappa sett vad som föregick och blev så förtvivlad naturligtvis och försökte gå emellan. Då styckmördades pappan. Den dagen slutade hon att prata. Den dagen slutade hon att gå ut. Då det kom till mig att de första orden som går över hennes läppar efter 6 månader när det här har hänt är en kram till mig och thank you. Det var bland det största jag varit med om. Den här flickan fick mig att förstå att allting handlar om ett beslut. Och att det faktiskt är jag eller du som kanske måste sätta bollen i rullning. Hon fick mig att förstå att det handlar om ett beslut om att vara en del av den förändring jag vill se. Både här i mitt arbete här hemma eller ute i världen. Hon fick mig att förstå precis det den här kloka mannen har uttalat. It always seems impossible until it's done. Ingenting är omöjligt förrän motsatsen är bevisad. Och det vill jag skicka med till alla som ser och lyssnar. Tack! Tack så mycket, Gunilla. Väldigt rörande att få se dina... den här sista resan framför allt, men även det du gör i stort också. Så att, ja, mycket inspirerande. Nästa årets alumn har läst programmet Kultur, samhälle och mediegestaltning här på Linköpings universitet. Han är konstnär, filmare och fått stort genomslag med sina verk. Välkommen upp här, Salad Hilovle. Tack. Ja, tack så mycket. Tack Gunilla. Och ja, jag ska ha en bild här framför mig. Och den bilden ni ser är ju då en målning av David Klöcker Ehrenstrahl. Den är gjord 1690. Det ni ser då är ju 6 vita barn som jag upplever tar ömsint hand om sin gode vän. Och det är ett svart gossebarn i mitten. Jag kommer prata om den jättemycket om en liten stund. Jag kommer att berätta om varför den här målningen är jätteviktig för mig. Men innan vi kommer dit så vill jag först börja med min konstanta resa till att hitta den här målningen. Och vad den har gjort med mig och vad man kan kalla någon form av min produktion som bildmakare och bildberättare. Jag heter ju Salad Hilovle och jag är ju som den här tjejen som Gunilla visade nyligen. Jag är också från Somalia. Jag kommer hit när jag är 7 år gammal och det första jag tänker när jag kommer till Gävle, Andersberg, 10 mars 1992, det är att det är snart 30 år sedan. Fan, regnar det socker eller salt i det här landet? Gud vad sjukt. Det här landet är så jävla bizarrt liksom.
Men då berättade pappan, nej, men det här är snö. Och jag hade ju inte sett snö för första gången. Det var första gången. Och jag kommer också ihåg känslan också när jag mötte upp min pappa på flygplatsen. Och där mamma och pappa kramade om varandra. Vi hade inte sett varandra på 5 år. Och jag kommer ihåg att på den här flygresan från Kenya till Sverige så tänker jag väldigt mycket på den här goda saften som heter mer. Att jag tänker så här, fan, det här är så himla gott. Det här måste vara typ den godaste saften jag någonsin har druckit i mitt liv. Och än idag älskar jag faktiskt mer. Inte kanske lika mycket som när jag var 7 år gammal. Men det här med att jag liksom försökt tänka kring så här, när jag står här idag bland studenter, bland forskare, bland massa grymma människor. Hur ska jag liksom på något sätt förklara den här resan som har varit ganska intensiv? När jag fick det här samtalet så var jag så här, oj, jag borde vara 65. Jag är knappt fyllt 40. Och nu får jag det här alumnipriset. Det känns för sjukt. Vad ska jag göra nu? Det är nu det går rakt neråt liksom. Men jag tänker också någonstans att det är väl någon form av uppmärksamhet att man på något sätt har blivit sedd av skolan, liksom, av universitetet. Och det är det här jag vill också ge en stor applåd till universitet. Liksom. För det är här man får liksom frodas, man får liksom hitta sina vänner. Man får på något sätt bestämma det här livet som man kanske själv vågar drömma om. Man väljer sina vänner på riktigt. Liksom. Och jag kan också berätta liksom, när jag valde att gå på KSM. Så tänkte jag liksom att då hade jag varit 1 år direkt efter gymnasiet i USA. Och jag hade hamnat i någon form av vägskäl. Och det här är lite det jag kommer prata om. Liksom att man hela tiden slumpen tar en någonstans. Men också att man konstant vågar fejla sig fram till något. Just det här modet att våga fejla sig fram. Det är något som jag vill verkligen uppmuntra till alla studenter här. För att det fanns aldrig någon plan till att jag ska stå här framför er idag liksom. Planen har alltid varit att försöka vara nyfiken och på något sätt våga tro på kraften på kultur. Liksom. För kulturen har gett så mycket till mig och jag vill ge så mycket tillbaka till kulturen. Men då står jag där i Los Angeles och ska välja en utbildning. Och jag tycker den här kultur, samhälle och medgestaltning låter jättebra. Liksom. Det har att göra med en kulturproduktion, men det har att göra med någon form av teoribildning. Men innerst inne så tänker jag också att jag ska bli filmmakare. Jag ska liksom gå den här utbildningen och så ska jag bli den nästa Quentin Tarantino. Och det gick inte så bra. Det var inte alls som jag hade tänkt mig. Liksom. Så att den första veckan innan jag ska flytta till Norrköping så tror jag hela tiden att jag ska bo i Linköping. För det är ju på Linköpings universitet. Och det här campuset, det heter Campus Norrköping för att det är i Östergötland. Och så får jag 3 dagar innan jag ska börja flytta. Så, men nu kan du söka boende i Norrköping. Och jag bara, va? Ska jag bo i Norrköping? Vad fan, nu har jag sagt hela sommaren till alla att jag ska bo i Linköping. Det här går ju inte. Men, och när jag kommer dit med min pappa så har jag liksom en stark minnesbild. Jag övningskör. Jag har precis fått ett körkort i USA. Och känner mig ganska kaxig för att jag har kört bil i Los Angeles och så här, nu vågar ta mig an liksom, den här svenska trafiken. För i LA då var alla bilar så jävla stora och det var så hetsigt. Och det som sker där på Kungsgatan, precis när vi kommer till Skvallertorget, så är bilen, den bara slutar funka. Så att min första, liksom, första minut i Norrköping så kommer jag och min pappa liksom så här, trycker fram bilen. Så vi går upp hela den här uppförsbacken. Liksom, för vi ska till bollen. Liksom. Och jag tänker, wow, vilket välkomnande här. Nu kommer alla tänka att jag är helt dum i huvudet. Liksom. Men på ett sätt så kanske det kanske också kan ge någon form av representation. Alltså, jag kommer in på KSM och jag känner mig liksom på ett sätt också som att jag inte har det kulturella kapitalet. Men jag får de här verktygen. Och de här lärarna är helt underbara. Och mina vänner är också underbara. Men staden i sig ger mig jättemycket. För att man ska också komma ihåg att jag är från Gävle från början. Och där, absolut, det finns kulturell produktion. Alla känner till Di Leva. Alla känner till Rolf Lassgård. Men jag var inte den personen som vågade på något sätt göra konst eller film. Jag var tvungen att lämna min egen stad för att kunna på något sätt skapa min egen person. Och det här med att skapa sin egen person, det händer i Norrköping. För att Norrköping som stad har så mycket kulturella händelser hela tiden.
Ni kanske har hört talas om kulturnatten till exempel. Det för mig var en jätteviktig händelse, för det var som att jag fick se allt så här, wow, kan kultur vara det här? Kan kultur också vara så att alla bara håller på liksom? Medan jag tänker i mitt huvud, om jag ska göra en film så måste den ha den bästa kameran, jag måste ha bästa teamet, jag måste skriva bästa manuset, jag måste veta exakt allting liksom. Och jag har så stora prestationsångest gång på gång på gång. Jag vet inte hur jag ska kunna förlösa den här energin som jag har. Och jag berättar det här också för att på något sätt så handlar det hela tiden om att våga försöka. Det handlar inte om resultatet liksom. Och det är väl det jag har lärt mig väldigt mycket i Norrköping och på KSM också. Att på något sätt skapa någon form av grund för mig själv där jag då försöker förstå. Liksom, vad är det jag ser? Vad är det jag tolkar? Och vad är det den här riktas till? Liksom? Och ja, jag kommer komma tillbaka till den här målningen. Liksom. Jag kommer komma tillbaka. Men jag tänker att någonstans måste jag också ge en berättelse av att vad är att ha någon form av konstnärlig praktik? Och vad är det som händer när man väl är i den här trygga miljön som en universitet kan ge? Liksom. Jag tänker så här, nu ska vi vara lite så här på något sätt. Jag försöker hela tiden tänka, hur kan jag improvisera fram någonting som är här och nu? Hur kan jag ge någonting? Så jag skulle bara vilja att, kan vi alla ge en applåd till Linköpings universitet? För att det är så himla bra. Vad skönt, nu har vi dismantled det där och nu har vi fått röra på oss lite. Men så att när jag väl lämnar KSM så är det första jag tänker är ju då, jag ska aldrig hålla på med kultur. Det var så himla jobbigt. Massa produktion, det är gruppdynamik och allt jag gör ser bara för jävligt ut. Liksom. Jag vill ha Quentin Tarantino. Det ska se så där bra ut som Jackie Brown eller alla de här grymma filmerna. Liksom. Men det jag lär mig där är ju på något sätt att det här med grupp, för att kunna skapa någonting så behöver man gruppen. Man behöver tänka på att jag måste få in fler personer och de måste få vara fria i det de gör. Och där någonstans händer det någonting som vi skapar tillsammans. Vi blir större än oss själva. Liksom. Och det är det jag börjar förstå. Men jag har inte riktigt förstått det än. För att jag var ju som sagt tvungen att lämna KSM. Komma ur det. Och så tänkte jag att jag ska aldrig jobba med konst och kultur. För att det var så himla jobbigt. Och det första jobbet jag får när jag bor i Oslo. Så är det på konst- och kulturdagis. Och jag bara, va? Vad är det som händer? Liksom. Jag får tillbaka det här kultur igen. Men där och då, det här med barn, liksom, det har också varit väldigt viktigt i min praktik också. Jag har jobbat väldigt länge som pedagog och jag sätter stort värde i det också. Och det har att göra väldigt mycket med att när jag då jobbade på det här konst- och kulturdagiset. Ni måste komma ihåg att jag försökte gång på gång med mina filmproduktioner och tyckte inte det riktigt. Jag fick inte till det ordentligt för att jag kände inte att jag hade den kunskapen. Jag visste inte riktigt hur en filmproduktion skulle vara eller hur det skulle se ut. Men när jag då är med de här barnen på de här konstmuseumen i Oslo så ser jag då liksom den här nyfikenheten som en 3-4-åring har. Liksom. Och jag lär mig då också jobba med konst på ett väldigt nyfiket sätt. Jag har en väldigt stark minnesbild när jag då gör sån här mönster med så potatistryck. Liksom, med ett gäng 3-åringar. Och blir helt liksom nyfiken och uppe i det. Så att när jag kommer hem så fortsätter jag med det. Och mina vänner som bor med mig så tänker de bara, med Salad, vad är det som har hänt? Liksom. Ska du trycka med potatis? Ett mönster. Och då sa jag bara, nej men kolla. Det händer någonting i det här. Och när de väl fick se det, då börjar de fatta själva. Wow, om jag bara tänker som en 3-4-åring och förhåller mig till det här utan att tänka att varje gång jag gör en, vad ska man kan kalla någon form av kulturell produktion, att resultatet ska vara där, att det ska nästan bli som en Nobelpris i litteratur. Det är ju ganska sjuka förutsättningar som man sätter sig för. Men om jag bara vågar vara nyfiken och utforska så händer det någonting i mig. Liksom. Så händer det någonting i den här produktionen och att man efter, när man gjort klart någonting så går man vidare om igen. Och det där mantrat var något som jag liksom grep tag i där i Oslo. Och så började jag liksom tänka kring den här utbildningen KSM. Vad var det som hände där? Liksom vi hade liksom att vi dekonstruerade vad en bild är och de här olika de här teoribildningarna. Och då känner jag där och då att det började hända massa saker i mitt huvud också. När jag är med på filmproduktioner och plockar sladdar och är väldigt där som längst ner i hierarkin på en filmproduktion. Så börjar jag förstå, varför ser det här så ut så här? Vad är det för bilder de på något sätt presenterar. Så börjar jag prata med det kring de här
människorna som var där. Och de bara tittade på mig och bara, nu var du lite väl akademisk. Och vad menar du, bildproduktion? Vad betyder det? Jag har hand om ljus. Jag bara, men om du ska sätta ljus på den här personen, hur funkar det då om den här personen är brun eller om den är vit? Och vad är det liksom för färger vi kan jobba med? Vad är det för konnotationer? Och då börjar alla känna så här, nu vart det lite för mycket. Så att där någonstans börjar jag ifrågasätta det här. Och då börjar jag få de här aha-upplevelserna som är så här, nu fattar jag vad KCM har lärt mig liksom. Och just med den kraften att våga vara nyfiken som en 3-4-åring och samtidigt ha den här grunden till den här teoribildningen gör ju då att jag då söker mig till en konsthögskola. Jag känner det någonstans där att jag vill lära mig mer. Liksom. Jag vill veta mer om konst, kulturhistoria, men samtidigt ha den här bakgrunden från KSM. Och när vi då sitter där på Konstfack, på de här seminarierummen, så känner jag mig så himla trygg. Och jag känner mig trygg för att jag har gjort det här så tiotusentals gånger på KSM. Men då kanske jag satt där helt tyst. För att jag inte vågar säga någonting. Jag känner mig ganska dum. Men någonstans börjar jag fatta att ett seminarium är inte vem som säger smartaste grejen. Ett seminarium är ju ett samtal som vi har tillsammans. Vare sig det är bra eller dåligt så finns det ingen rätt och fel där. Det finns bara, aha, tänker du så? Jag menade så här. Och just det där att liksom en universitet skapar ju den här samtalet tillsammans. Och det vi liksom på något sätt i rummet, det här seminariet, det vi gör är ju att tänka tillsammans snarare än att vi ska försöka prestera tillsammans. Och där då börjar det släppa för mig mer och mer att så här, nu handlar det inte om att jag ska prestera. Det handlar mer om att jag ska försöka prata tillsammans. Och om du tänker så, jag tänker så. Och där är jag då på Konstfack och försöker förstå det där. Och samtidigt börjar jag bli intresserad av vad är konsthistoria och vad är min plats i den svenska konsthistorien. Så jag går runt och letar, liksom, vad är liksom porträttet av en svart person? En person med brun kropp. Och jag ser kavalkad av bilder där man exotifierar, man liksom förstärker vissa saker. Jag brukar berätta att man ser liksom en nyans av den här hudfärgen, den bruna hudfärgen på en ton som inte på något sätt överensstämmer vad jag har här. Liksom. Det är nästan så att man kan börja leka med att okej, om vi säger att vi har vita människor på bild, om vi tittar på den här bilden till exempel, ja, då ska de nästan vara lite gula kan man ju nästan säga. Eller ska de vara så här kritvita. Så massa av de här börjar liksom spinna ganska mycket i mitt huvud. Men 2018 när jag då har lämnat Konstfack och ska börja på Kungliga Konsthögskolan, och jag har liksom letat och letat. Liksom. Jag försöker på något sätt så här tänka kring att jag märker också under tiden när jag är i Oslo och jobbar på det här konst- och kulturdaget att det här med kultur, det kan ju få folk att mötas. Man behöver inte kunna läsa. Man kan bara titta. Man kan liksom göra musik. Det finns så mycket kraft i det här. Och jag ser det utifrån ett barnets perspektiv. Så jag tänker till mig, för mig själv, om jag bara vågar naivt titta på ett verk utan att gå in med det här bagaget att nu jävla ska det här konstverket vara jävligt bra. Annars har de snott 10 minuter. För det är så det kan vara ibland. För när vi går in i de här rummen. Att man känner direkt. Nu vill jag få någonting. Och man ställer som krav på en bild. Liksom. Istället för att ställa den kraven. Men vad är det jag gör för att våga vara nyfiken? Och när jag då ser det här verket. Vanus Labor. Jag ser det på Länsmuseet i Gävle. Och jag har då kollat runt på olika ställen i Stockholm. Överallt nästan. Jag vill nästan säga att jag har varit överallt i hela världen, men det har jag faktiskt inte varit. Det kanske skulle låta roligare om jag sa så. Men nu är vi i Gävle Länsmuseum och jag ser det här verket. Och jag liksom bestämmer mig för att inte läsa det som står. Ni förstår att, och det här kan jag också uppmuntra er till alla, att när ni går in på någon form av konstutställning eller film generellt. Om ni går på en film, läs inte vad som filmen handlar om. Försök bara på riktigt titta nyfiket och verkligen våga vara nyfiken. Det är mycket lättare att säga okej, här kommer en actionfilm. Gud vad det ska sprängas. Liksom. Men vad finns det andra som inte jag har sett? Liksom? Vad finns det som jag kan få med mig härifrån? Om man bara verkligen försöker ge en ärlig chans. Liksom. För någonstans har ju någon lagt massa tid på att göra någonting och sen presentera det. Det enda man kan göra då är att försöka ge någonting tillbaka, att våga vara nyfiken. Och det här gör jag då när jag ser den här målningen. Att jag läser ingenting, jag tittar och så blir jag helt liksom
det slår mig hårt. För att jag märker att, vänta nu, det här barnet, det är ju ett riktigt barn. Det är ingen idé om en svart person. Jag ser på de här attributen, jag ser på näsan, jag ser på håret, jag ser liksom på munnen. Det här är faktiskt en faktisk person. Så jag forskar vidare med det. Och då kan jag berätta för er att det här var en beställning av drottningen för att på något sätt dokumentera och berätta att det föddes ett svart gossebarn i Stockholm sent 1600-tal. Jag vill att min målare eller min hovmålare David Klöcker Ehrenstrahl, som är från Tyskland, att göra en dokumentation av det här. Och han då, David Klöcker Ehrenstrahl, lägger till de här sex vita barnen för att på något sätt berätta om det unika i det. Och jag börjar liksom förstå att, vänta nu, han var nyfiken. 1690, Sverige stormakt. Det finns en nyfikenhet. Det finns inte ett vi och dem känsla. Det finns inte idén kring att det här är primitivt och vi är liksom ganska progressiva. Det finns massa saker som händer om man ser världen med nyfikna ögon. Och där och då bestämmer jag att, vad händer om jag då lägger till det här verket i mitt arbete, som att vi kan se det som en dokumentation av att den afrosvenska, den svarta kroppen, har alltid varit närvarande i svensk konst- och kulturhistoria. Och det är väl det som är väl min stora gest här, att försöka på något sätt säga att vi är ett vi istället för att vi är och dem. Och där vill jag säga tack. Tack för att jag fick det här och tack för att jag får vara här och prata. Tack. Tack så jättemycket, Salad. Fantastiskt att höra din resa och dels det du har gjort men också vägen dit. Häftigt, tack. Då vill jag välkomna upp på scenen Linköpings universitets prorektor Karin Axelsson. Ja, hej allihopa. För mig som prorektor vid Linköpings universitet så är den här ceremonin lite av en höjdpunkt på året. Och jag vill börja med att tacka för era två starka berättelser. Jag känner mig glad och stolt och lite tagen. Jag tror ni gör det också, ni som har lyssnat. Våra utbildningar vid Linköpings universitet har ju som mål att studenterna ska vara rustade inför ett kommande arbetsliv. Och vi vill att under tiden man är hos oss så ska man både utbildas i något, ett ämne, eller många ämnen. Men vi vill ju också att studenterna ska bildas. Och det är ju något lite annorlunda. Att bottna i att utvecklas som människa och person också. Och inte bara, inom citationstecken, skaffa sig ett yrke eller en framtid på så sätt. Vi vill också att våra studenter ska få de allra bästa förutsättningarna för att kunna verka i en förändlig, utmanande värld, oavsett vilken del av den man griper sig an i framtiden. Och jag tycker att ni båda, årets alumner, är ett väldigt bra exempel på hur det kan bli. LiU har en ny vision med mod att tänka fritt och göra nytt. Jag har varit väldigt nöjd med den formuleringen, men Salad hade ju faktiskt en kanske ännu tydligare take på det här. Att våga fejla sig fram, sa du. Och det är lite där det hela handlar om. Att våga, att ha mod. Och jag tycker att även vår formulering då passar väldigt bra på just er två alumner i år. För ni har ju båda inom olika områden utifrån era olika förutsättningar brutit ny mark, vågat det. Ni har vågat göra sånt som ni har trott på. Ni har vågat stå upp för saker ni har velat uppnå, förändra, fokusera, göra skillnad. Och ni har vågat utmana och gå egna vägar. Och det är precis sånt mod som vi vill att man ska känna när man kommer härifrån från Linköpings universitet. Och det gör mig väldigt stolt. Så därför vill jag från LiUs sida rikta ett stort tack för era viktiga insatser. Gratulera er förstås och önska lycka till i det fortsatta arbetet. Och det är ju så att som alumner från LiU så är ni väldigt goda exempel på vad man som student från Linköpings universitet kan åstadkomma. Så tack för det. Tack. –
Ja, då har det blivit dags för nästa del i ceremonin här. Då ska vi till att avtäcka den här berömda plattan. Så jag räknar ner mig själv här. 3, 2, 1. Fint. Ska tillägga här också att den här plattan kommer vi sätta ner utanför studenthuset på Campus Valla i Äppellunden där tillsammans med de andra plattorna för de tidigare årets alumner. Så det går att komma och beskåda det i efterhand här. Ja. Då börjar vi. Gunilla Löv, LIU-alumn från sjuksköterskeprogrammet. För att hon gör mötet med vården lättare för barn och familjer i Sverige och världen. Gunilla har grundat den innovativa kunskapssajten Narkoswebben som betytt oerhört mycket för barn som ska sövas och opereras och som har information på en mängd olika språk. Hon var också med och startade Operation Smile Sverige som arbetar för att ge barn som föds med läpp, käk, gomspalt en kostnadsfri och livsavgörande operation. Allt sedan sjuksköterskeutbildningen har Gunilla utgjort ett levande exempel på problembaserat lärande. Utifrån sitt gedigna kunnande, kombinerat med en djup medmänsklighet, fortsätter hon att göra skillnad för sjuka barn och deras föräldrar. Där har du diplomet. Tack så mycket. Gratulerar. Och plaketten. Varsågod. Oj, den är tung. Ja. Oj. Och blommor. Stort grattis. Tack. Tack. Nej, nu är du fullastad. Då går vi vidare. Salad Hilovle, LIU-alumn från kultur, samhälle, mediegestaltning. För att han har skapat utställningar och filmer som synliggör afrosvenskar i svensk konst och kultur. Salad är konstnär och filmregissör och har gjort kometkarriär i den svenska konstvärlden. Han har hyllats bland annat för debututställningen Vanus Labor om svarta personer i svensk konsthistoria. Tagit emot flera prestigefyllda stipendier och priser och fått möjlighet att ställa ut på flera av landets största konstscener. Han har även lyckats få sina smala konstfilmer att nå en bred och stor publik. Salad arbetar för att människor med afrikanskt ursprung ska bli en självklar del av svensk kulturhistoria. Och genom att lyfta fram historiska ojämlikheter och stereotyper visar han på möjligheten till förändring. Diplomet där. Varsågod. Tack så mycket. Gratulerar. Tack. Och plaketten. Tack. Nu ska jag göra så här för att jag vill ha den som en sån här pokal. Bara, yay! Och så blommor. Stort grattis. Tack så mycket. Tack. Tack. Härligt, härligt. Vi börjar närma oss slutet här. Jag vill egentligen bara runda av och passa på att tacka ännu en gång alla som kommit hit och tittat för det första. Men också givetvis Salad och Gunilla här. Väldigt inspirerande att höra er. Jag vill också passa på att tipsa alla alumner där ute och gå med i vårt alumnätverk som man gör genom att gå in på liu.se/alumni och registrera sig där så får man lite trevliga grejer från oss i form av nyhetsbrev och tidningen Liv Magasin och lite annat sådär. Erbjudanden och inbjudanden till träffar och så vidare. Med det sagt, tack så mycket för alla som har varit här idag och tittat. Hoppas vi ses nästa år igen.